Hej allihopa, och detta, det kommer vara en liten livestream ikväll och ja, vi ska ha gästen ikväll är en väldig sak. Han är med nu också. Ja, jag vet inte ifall han är höga, men ja, vi får hoppas det. Och ja, han är med och vi ska köra Minecraft och ja. Ja, och ja, hej då.